Hej allihopa och välkomna till Lördagsgodis och denna helg. Och i det här avsnittet så tänkte jag att vi ska göra något helt annorlunda. Som ni vet innan så har vi ju då, eller mer eller mindre, lämnat Guild Wars 2-serien. Men den kommer troligtvis tillbaka, det kommer komma mer Guild Wars 2 framöver om ni vill ha det. Men i alla fall, jag tänkte vi ska göra en helt annan grej nu medan vi har ett litet uppehåll innan vi går in i Mist of Pandaria. För som ni vet så kommer Mist of Pandaria ha release på tisdag, och då kommer jag självklart vara där med ett avsnitt och jag går in och spelar och testar spel från början. Men i alla fall, jag tänkte så här att jag ska öppna en ny programserie nu som är en PvP-dagbok i SVTOR. Varför jag väljer SVTOR är för att jag tycker det är ofantligt roligt att spela PvP i det här spelet. Jag känner att det är bra balanserat, det är fantastiskt rolig PvP här. Det känns som det finns en utmaning i PvP. Det är därför jag väljer det här spelet, och jag trivs också i det här sättet att spela PvP och även späcka. Så det är därför jag går in på det. Och vad kommer dagboken handla om? Jo, det kommer självklart handla om hur jag spelar min karaktär. Och hur jag tänker. Och hur jag funderar runt hur jag ska lösa vissa problem som kommer komma under vägen. För det kommer alltid problem med PvP. Det kommer alltid problem med din klass. Visst, du kan gå in på ett forum och läsa om en OP-spec. Men ja, om inte den passar din spelstil, vad gör du då? Jo, då spelar du med din OP-spec, men du kommer absolut inte utvecklas som spelare. Det är fantastiskt roligt att söka sin egen spec som passar sin egen spelstil. Det ska dock sägas att den klassen vi kommer gå in på nu är Mercenary. Och alltså Bounty Hunter Mercenary. Och det är absolut inte det klassvalet jag skulle ha gjort om jag hade kollat på de här klasserna som finns i det här spelet. Men anledningen till det ska jag också berätta. Varför går jag in och spelar då Mercenary? Jo, det är inte för att det är OP. Och det är absolut inte för att jag tänker springa runt och heala folk. Det är inte riktigt min spelstil att vara healer. Däremot så ska sägas att Mercenary är en fantastisk klass när jag tittar på den, som har en stor variation. Jag tycker det finns väldigt roliga saker i Mercenary som går att bygga med specs och så vidare. Så det här ska vi börja kolla på. Men i alla fall, nämligen anledningen till det, största anledningen till det ska jag säga, det är att jag har varit ganska aktiv och läst på forum och så. Och man ser att det är många som säger att en Bounty Hunter Mercenary ska inte spela Arsenal i PvP, för den blir väldigt orörlig, den klarar inte att få press på sig och ödla dittan och dattan hit och dit. Jag tänkte att det är ju perfekt för mig då. Det är ju problem. Det här måste vi lösa. Det här måste vi fixa. Och det ska vi titta på. Hur vi kan göra. Hur tänker jag då? Hur ska vi försöka späcka så att den här kan få mer defensiva abilities till sitt förfogande och samtidigt dela ut den damage som en mercenary ska göra? För en mercenary är viktig i PvP trots allt, för den har en otrolig burst of damage. Och det ska sägas att det är inte så stor skillnad från en rogue, förutom att en rogue är ganska hemlig innan han attackerar. Det kanske inte är faktumet med mercenary, men dessutom har inte mercenary cover som till exempel Imperial Agent. Men det finns mycket andra roliga defensiva saker i den här klassen som vi ska kolla närmare på. Så, mera då. Ja, den här PvP-dagboken som vi kör igång nu kommer också kolla på väldigt mycket hur det är att börja spela på low level. För jag kommer inte gå in och spela från level 50 på en gång, för det är helt meningslöst. Först måste man lära sig en klass, och först måste man lära sig sina abilities. Vilka tycker jag om, vilka kommer jag använda, och vilka har den här funktionen som jag letar efter. Det är därför det är så ofantligt viktigt att börja på low level och spela sig uppåt. Det är väldigt bra för att lära sig klassen också. Och då ska sägas att och bara hoppa in på level 50 och sen späcka om efter den späcken jag säger, det kommer nog inte funka, för det gäller att lära sig spela på det sättet också. Så, men det ska vi göra här. Ni kommer få se mig misslyckas många gånger med det jag håller på med, och det kommer bli ganska roligt i alla fall. Jag kommer sitta här och resonera med mig själv, och där kommer ni få höra på hur jag resonerar, hur jag kommer försöka lösa problemet. Om jag nu kommer späcka om, alla ska veta att jag är expert på att späcka om i spel. Jag älskar att göra det. Innan de drog ner kostnaderna i det här spelet så var jag luspank, för jag hade alltid högsta kostnaderna på mina omspäckningar. Det kan hända 20 gånger i veckan att jag späckar om. Så det krävs en ekonomi också, vilket jag egentligen inte har, men det får vi fixa helt enkelt på vägens gång. I alla fall, vi ska hoppa in och börja kolla på hur målen ser ut. För det är mål man måste sätta till början med. Vart vill jag nå? Vad har jag tänkt från början?
hur ska jag bygga från början för att komma dit jag vill? Och jag tror att jag vill komma dit, om vi säger så. Vi ska i alla fall kolla. Och vi kommer testa ganska mycket under vägens gång, som sagt. Och titta på vad vi kan göra annorlunda och så vidare. Och jag vill ha med er i diskussionen. Är det någonting ni vill kommentera som ni tycker, ja, men varför gör du så där? Du kunde ha gjort så här istället. Så gör jättegärna det. Det här ska ju vara, som sagt, ett program där vi har en dialog. Kom även med idéer. Om det är så att vi möter en klass till exempel här inne som jag har väldiga problem med hur jag ska lösa det, då kan det vara jättebra om ni kommer med förslag, idéer. Så testar vi det, helt klart. Det är det vi ska göra. Men i alla fall, vi hoppar in i spelet. Vi tar och kollar på målet först. Hej allihopa och välkomna in i SVTOR. Och jag tänkte vi börjar kolla på målet, vilket jag sätter upp ganska fort genom att kolla på späck. Det är det här jag tycker är intressant. Man leker med sina specs och man kollar vad man kan få ut det mesta av sin speck och så vidare, beroende på hur man vill kunna spela sin klass. Och jag, som jag sa tidigare, så skulle jag vilja spela Arsenal, vilket är mittenträdet här då. Men jag kommer även specka lite in i bodyguard och jag ska förklara varför. Dessutom finns det några poäng i pyrotech också här ute till höger. Men vi börjar kolla direkt och jag kommer gå igenom det här ganska fort nu då, så att det jag vill att ni gör är att ni kollar på den länken som finns med, så ni kan få helheten och så kan ni läsa vad de heter och så vidare. Jag kommer bara ungefär säga varför jag späcker in i det här och så vidare. Lite snabb genomgång och sen kommer vi hoppa in och spela lite också, så ni får se i praktiken hur det fungerar på low level PvP och min frustration över allt som kommer hända då, om det nu är så. Jajamän, i alla fall. Jag späckade först här i Arsenal ute i höger här då, för 9% i aim. Och sen går jag till vänster här då och späckar för 6% till min power shot i damage. Jag kommer inte nämna vad allting är, för jag kommer nämna det som jag tycker är viktigt här. I den här då som är upp ett steg då, så lägger jag en poäng här, vilket bara går då för att boosta min cylinder. Vilket jag kollar på är combat support cylinder, increased technical critical hit chance med 3%. Och det kan ju låta lite sådär, hur fasen väljer den cylinder för, och det ska vi gå in på senare. Och sen lägger jag en poäng här för att få ner min activation time på power shot och även tracer missile med en halv sekund, vilket jag tycker är väldigt bra, eftersom de två casterna är ju väldigt jobbiga, eftersom du kommer behöva använda dem, vilket jag också kommer ta senare uppåt i trädet. Här kommer jag lägga 3 poäng, eftersom du lider ganska mycket av när du får damage att din cast time avbryts och börjar om. Och det här kommer då förminska den chansen till 75%, vilket är väldigt bra. Och sen ska ni få veta hur man kan få det att bli ännu bättre. Men i alla fall, det späcker vi in på där. Och sen här uppe, target tracking, som alltså increase din critical bonus damage of unload med 30% om man späcker in i 2. Vilket jag tycker är intressant, för att jag gillar unload. Jag kommer försöka köra ganska mycket med unload när jag spelar, som det är tänkt i alla fall. Sen kommer jag självklart lägga en poäng i tracer missile, eftersom tracer missile bryter ner deras armor och ger dem en heat signature, så att du kan använda rage shot. Det kommer alltså betyda att jag kommer byta ut min explosive dart som jag använder just nu då, till den. Afterburners är ju bra för att rocket punch kommer alltså slå dem tillbaka när du använder rocket punch, och du kommer ha 100% chans att göra det. Så det kommer varje gång du använder rocket punch, så kommer du slå dem bakåt några meter. Och dessutom kommer en jetboost bli starkare och bättre, så de kommer flyga ännu längre bort när du använder dem, vilket också är jättepositivt. Du kommer behöva använda de här defensiva när du får press på dig. Power barrier är intressant, och här kommer jag också lägga 2 poäng på grund av att power shot och tracer missile alltså kommer generera en power barrier som kommer skydda dig alltså. Det kommer ta bort lite ur din damage och kan stacka upp till 5 gånger. Det är alltså 5% i 15 sekunder. Rätt intressant. Och jag antar att om du hela tiden håller det här uppe, så kommer du alltid ha power barrier på dig, vilket också är intressant, vilket du kommer alltså ta 5% mindre damage hela tiden. Sen tracer lock helt självklart, eftersom den också ger increase din damage på rail shot, vilket du kommer vilja använda. Jag kommer inte vara så beroende av rail shot, men jag kommer ändå vilja ha den damage som går att få ut här. Jetescape, jättebra, eftersom du får ner din jet boost med 5 sekunder, och även alltså din
determination, som alltså är när du bryter din stund och så, så kommer den gå ner med 30 sekunder. Det är jätteintressant om du späcker in två gånger här. Och sen finns det också lite man kan göra på gearet som jag kommer ta upp senare, så det här kommer gå få ner ännu mera, vilket är jätteintressant. Light them up, Tracer Missile nu gör två stacks till Heat Signature, Power Barrier, Trace Lock, vilket är intressant. Du kommer alltså bara behöva använda då den här en gång för att få två stacks och så vidare. Och det är ju intressant eftersom Tracer Missile tar, tar ganska lång tid att kasta, så kommer du vilja få ner det. Och här får du ännu ner tiden ännu mer, så att det är intressant. Sen kommer jag självklart gå in på Riddle eftersom increased damage dealt by unload med 33%, och det är intressant på grund av att när man använder unload vill man få så mycket damage som möjligt ut ur den. Dessutom kommer jag späcka in på Pinning Fire här eftersom unload har en 100% chans då att slåa dem med 5-2 sekunder. Och det står per hit här, så jag hoppas ju att det är varje gång unload träffar som det här händer. Och då är de slåade alltså hela vägen fram till dig, vilket är jätteintressant. Sen kommer jag även gå in på Barrage här uppe. Och anledningen till det är Powershot och Tracer Missile har 50% chans. Alltså du kommer få upp den här, om du späcker in tre gånger så kommer du gå upp ända till 45% chans. Och resetta din cooldown på unload. Och dessutom har du en chans att när du använder unload nästa gång, vilket är då när du resetar det, så kommer alltså unload ge ännu mera damage. Det är 25% increase på damage på den. Jätteintressant. Som sagt, som jag sa tidigare, unload är mycket viktigt för mig här när jag tänker den här specken framöver, vilket då låter jätteintressant. Sen ska vi även gå in på bodyguard här då. Och där kommer jag säga higher muscle, som ger alltså increase range and tech critical hit chance med 3% då, om jag späcker in här tre gånger. Ni ser att jag redan börjar späcka här för det. Medtech kommer jag också gå in på. Reduce activation time och rapid scan med 0,5 tror jag det blir, eller något sånt där liknande till nästa. Så att här, och sen reduce cooldownen också på healing scan. Det är ju på grund av att jag vill komma upp till nästa nivå och jag kommer använda heals då och då. Som ni hörde tidigare så sa jag att jag kommer använda combat cylindern, och jag kommer förklara varför. Dessutom kommer jag även späcka in på supercharger gas här. Då alltså när jag har 30 stacks på combat supportcylindern. Och nu kommer vi in på det här. Har jag 30 stacks på den, vilket är ganska lätt att få upp. Du kan skjuta på en medspelare, en fiende och så vidare. För att hålla de här 30 stacksen uppe. Håller du dem uppe så har du 3% bonus till din damage. Plus, har du 3% och du använder den här då supercharged gas, så kommer du alltså göra några saker med det här. Och det första som kommer hända är att du ventilerar 8 hit till att börja med. Dessutom kommer alla dina healing och damage gå upp med 5%. Då betyder det alltså, har du haft den uppe där så har du haft alltså de här 3% och sen har du ju plötsligt 5% i 10 sekunder. Ja, men när du aktiverar den så kommer alltså det som kommer hända nu, kommer hända att powershot hit cost reduce med 17, unload hit cost reduce med 8, healing scans cooldown reduce med 100%. Det betyder att du får en healing scan där som finns och ta del av. Koto missile också, vilket jag inte kommer använda tyvärr, så det kommer jag inte få upp där. Critical reaction, som är alltså varje gång jag gör en crit med en heal eller med en damage, så kommer jag alltså få upp min alla critic med 5% i 6 sekunder. Jätteintressant, för kommer jag späcka in två gånger här, för alla critic är jätteviktigt att få upp. Dessutom så kommer jag även späcka in här då jag vill ha surgical precision system, the reduce pushback when suffering while activating healing abilities med 35%, och du kommer få upp den här två gånger, vilket då kommer ge dig ja 70% då. Och sen har jag lagt en poäng här uppe i power shield. På grund av power shield, när jag använder min power shield, så kommer jag alltså increasa det här då jag inte kommer bli pushbackad när jag använder mina abilities med 30%. Vilket betyder att använder jag mina damage abilities så kommer jag absolut inte kunna bli alls. Det betyder alltså free cast. Och dessutom så är du immun mot interrupts, vilket gör att de kan inte interrupta dig där. Däremot så kan de väl stunna dig i det här, men de kan inte interrupta dig. Intressant, och dessutom kan du alltså heala från det. Så att, jätteintressant tycker jag. Sen, de två sista poängen jag lägger
Nej, jag ska säga de tre, för jag tror jag har tre poäng till och med. Och en poäng tror jag blev lite över här, så att den har jag bara lagt någonstans för att få liksom den poängen nödvändig. Men i alla fall, här inne har jag ju då gått och kollat in i Pyrotech också. Som jag sa tidigare så kommer jag inte satsa på min rail shot så mycket. Jag kommer vilja få upp increase alla critic. Betyder alltså att jag vill få ner mina cast times så mycket det är möjligt. På grund av att jag vill inte stå stilla så mycket som man annars får göra. Och vi kommer kolla där på hur mycket stats som krävs för att få ner den och så vidare senare. Men där har ni i alla fall målet till att börja med och lite hur jag tänker. Och som jag sa tidigare, det är alltså combat support-cylinder som gäller för mig till att börja med. Och man kan väl tycka att det låter ganska idiotiskt om man ska göra damage. Det är ju för fan med healer-cylindern till exempel. Men som jag sa tidigare, om vi tittar på den så kommer den även, alltså när du har 30 så kommer alltså din maximum damage också finnas där. Så att alltså du får upp både din damage och dina heals. Vilket är positivt för mig eftersom jag kommer kunna använda det här till både defensiva och offensiva abilities. Vilket jag vill testa och se om det är gångbart. Så där är vi nu. Och nu tänkte jag att vi skulle hoppa in i PvP och köra på lite så i det här första programmet. Sen kommer vi gå vidare och så kommer ni nu, jag kommer alltså sitta och snacka under hela tiden jag spelar. Så ni får vara med och tyck till och tänk på hur det såg ut och så vidare. Och ja, häng helt enkelt med. Så jag startar en match, sen ses vi inne i matchen. Ja, hejsan. Det blir väldigt kort nu då i den här. Jag tänkte vi tar två versions. Men i alla fall, det är andra omgången. Vi har redan spelat en då, då. Och som ni ser så går det väldigt bra hittills. Vi tog den ganska snabbt ändå. Vi tog oss i alla fall igenom hela vägen. Så det är ju bra. Får vi hoppas vi kan försvara oss mot dem så inte de gör det, om vi säger så. Ja, i alla fall. Som ni ser så har jag redan 7 medaljer. Och det här är med combat support cylinder. Vi ska kolla på mina stats sen och så vidare. För det är väl det som är lite intressant. Så ni ser varför jag spelar med den cylindern och inte med den man borde ha spelat med då, om man spelar för damage. Men i alla fall, som ni kan se så blir man ju väldigt orörlig till att börja med i det här. Så att, men det gäller som sagt att ha split vision. Nu är det lite svårt eftersom jag kan inte köra på 3 skärmar när jag spelar in den och jag måste lösa. För det här är ju väldigt frustrerande att inte kunna spela som man är van. Men i alla fall, hittills så, ja, där missar vi i alla fall på andra sidan, så det var ju synd. Don't blame us, var inte vi. Får försöka slåa dem så mycket som går här då. Ja, vi ser vart det väl är ensam kvar här med allihopa verkar som så, men ja, ja. Som sagt, det gäller att försöka dryga ut det här så. Men alltså som jag spelar nu då, om vi tittar på det här till början här då. Jag försöker stacka upp alltså 30 stacks här uppe. Och jag försöker göra det till att börja med att försöka heala mina egna om jag är inte liksom ute i fighten. För jag använder alltid rapid shots och nu använder jag mina rapid shots för heals liksom. Och om jag har cirka 30 stacks då så betyder det att jag gör mer damage. Och jag healar bättre. Nu ska vi se, nu kommer de ju komma över här så nu får vi se. Nu försvann min polare här också så. Ja. Vi hade nog över bakgrunden också. Så nu får jag försöka hålla koll här. Det är det här som är lite svårt när jag inte har 3 skärmar. För annars ser jag väldigt bra vad jag håller på med. Och som sagt, springa i cirklar runt folk, det är alltid bra. Som ni ser så tappade han bort mig där. Och det kan ju vara väldigt positivt då, om man får bort dem ifrån ryggen. För du vill absolut inte ha folk på dig som du, de abilities du har nu i alla fall. Du har inte så mycket att kunna göra mer än en stund. Och det är väldigt svårt att komma ifrån att det är svårt när du får press på dig. Så nu ska vi se om vi kan få. Jaha, då missar de på andra sidan igen här då. Kanske jag skulle ha brytt mig om det, men det gjorde jag inte. Så jag hade
troligtvis kunna vara mer uppmärksam, men som jag säger, jag är inte van med riktigt att spela med bara en skärm på det här sättet, och jag får köra window mode nu också, så att det är lite trist. Det känns inte alls bra, men vi ska försöka fixa det här framöver, så. För det känns inte som jag ser särskilt mycket heller när jag spelar, och det är jag väldigt van med. För det är något som är väldigt viktigt PvP med, att du har en bra översyn över vad som händer. Vi ska väl hoppas att vi i alla fall inte förlorar den här, för det vore ju nästan pinsamt just nu när det gick så bra första rundan där. Men som sagt, man får ju stanna ibland och kasta, och sen får man se upp så inte det där händer. Ska vi stunna tillbaks. Jag kör iväg en rage shot på one. Nu ser vi om vi får free cast time där, ja, som sagt. Sen, var inte rädda för att använda, om ni nu spelar Merc, var inte rädda för att använda, alltså, Rocket Punch, för den är ju faktiskt väldigt gångbar hela tiden att använda. Den gör bra med damage, så det är inget fel att ha den. Ja, nu ser vi hur knockbackar de här, så... Ja, vi får helt enkelt heala upp lite själva. Ja, nu fick vi som sagt väldigt press på oss, nu tror jag går ner här, det var ju synd. Yes! Men i alla fall, det kommer ju mer, och jag tror att när man får Power Barrier också som ger lite mer defense, så kommer det bli lite bättre i slutändan. Så ja, nu ska vi stacka upp lite här igen så vi får upp våran damage. Och som ni, jag vet inte om ni tänkte på det, men att jag får upp ganska mycket tech critical hit också, så det är ju väldigt bra alltså för mina attacker, och det är... Det är det man försöker då, alltså när man har combat-cylinder att använda sig utav, så kommer man helt självklart försöka göra det. Se ut nu så... Det är nog ett mer måste försöka börja göra, det är att ställa in alla knappar och så som jag vill ha det. Det kan vi också prata lite senare om, hur man ska lägga sina abilities för att... Se om vi får iväg en knockback på honom där, och kan vi köra knockback på dem också, så få lite mer cast time här. Det är någonting vi ska försöka, rör er mycket, akta er så ni inte står precis där de skjuter. Ja, nu kommer vi ju precis där vi inte skulle komma, om vi säger så, så att... Vi får se om vi kan få lite hjälp också av healern här. Som sagt, många tror ju att jag är healer. Det är det som kan vara en negativ grej med det här, och den cylindern på sig, att många tror du är healer. Och... Ja, vi använder också vår heal, så ska du se, så ska du inte vara så jävla kaxig mer. Så. Ni ser, det går att ta dem när de är med liv, men det är ju som sagt väldigt svårt just nu i början, innan man har fått upp sin spec och så, och fått upp allt med cast times och så vidare. Det är därför jag vill satsa på så mycket haste som möjligt, så man kan alltså få sina abilities och casta mycket snabbare. Det kommer ju alltså hjälpa. Men som vi ser här då på statsen, så kan vi säga med combat support cylinder så har jag alltså gjort 216 000 damage. Jag har 35 kills. Jag dog 3 gånger på hela den här omgången. Nu ser vi ju då visserligen att jag kanske inte fick jättemycket medaljer, för jag healade inte så himla mycket. Men jag gick inte så sagt in som healer heller. Det går ju också att göra det här. Känner ni att situationen är så att man då, som jag bygger min spec nu, känner man situationen är så att nej, men vad sjutton, nu behöver jag nog gå in och täcka för heal här och försöka hjälpa till, då finns ju den chansen och den möjligheten finns. Men som ni kan se, om man ska titta upp i damage, så kan man se att ja, jag ligger på andra plats i damage efter en Jedi Knight då. Och då har vi då alla möjliga klasser här som borde ha kunnat gjort väldigt mycket bra damage, och jag är level 18. Så vi får helt enkelt se vart det här tar vägen, men just nu ser det väldigt positivt ut i alla fall. Och det här blir en ganska kort rapport och ganska kort första program där kanske, men som ni kan se i alla fall så fungerar med combat-cylindern, och
Jag vill gräva vidare lite på det innan jag ger upp hoppet om den här specken som jag kollar på nu. Men titta på den som jag länkar till här nere i undervideon och tyck till och tyck även till om spelstil och så vidare. Men som sagt, det är ganska svårt att se nog just nu när vi är level 18. Men i alla fall, som ni kan se är det inte omöjligt att spela som mercenary och få press på sig i alla fall. Det går att ta sig ur det. Så tyck till, men spring inte in i fyra stycken och så vidare. Men i alla fall, tyck till och var med här och diskutera. Så vi ses helt enkelt. Ja, vi får se. Kanske om en dag, några dagar, jag vet inte. Det beror alldeles på när jag har tid. Men jag kommer köra den här PP-dagboken framöver. Och köra den som en dagbok där ni får hänga med och se vart jag är då. Vad jag har för funderingar och tankar om klassval och så vidare. Och köra helt enkelt vidare. Men glöm inte bort på tisdag och kolla in när Mr. Pandaria kommer, för då kommer jag finnas där helt självklart och visa lite ifrån det här spelet. Så på återseende och Cipher out!